senare. Nej. Nu är det Stinas kalas. De får vi ge nog sen som det Ja. Vad fint det då. Titta. Stina kalas. Åh, akta fingrarna nu. Det är farligt att göra så. Håll den rak, Stina. Akta, du måste hålla den rakt, annars bränner det. Hålla den åt det hållet. Ja, men du, vänta Stina. Nej. Vrida den åt det hållet, så. Börja från andra hållet. Ja, så. Börja från Blås andra ut hållet. den och Ta ta den den i mitten först. Den är blås ut och ta den. Ja. Blås ut. Och så ta den i mitten först. Va? Ta den i mitten först, för den kan du aldrig tända annars. Ja, den måste du tända först. Ja, så kan man också göra. Hon är inte dum, hon är från Thailand. Ska du ha en ny? Jag kan göra så. Ja, kan jag göra. Det står en liten bredvid och lär sig hur man ska göra. Gud vad den var stark. Den lämnar ju. Packe, du är ju... Jaha, det Vad hemskt vad den var stark. Ja, det var lite... Stina, ser du till att det inte någon annan blåser här? Packe, Ja. den var Så. stark. Men det är jävla bra med hit. Ja, men man gör ju så här. Ja, men det ska du göra också. Du ser mycket godare ut då. Ställ dem här. Nu väntar vi på en liten blåsning här. Så att du ser så. Nu får Stina blåsa ljuset. Nu får Stina blåsa. Så. Sjunga först. Nej. Nej, du blåser ljuset. För jag sjunga först. Nej, först ska blåsa ljuset. Önskar du eller? Ska du då? Ja. Blåsa ljus. Ja, vad bra. Sjunga du? Det sätter jag mig ner. Jag må Hon leva, ja må hon leva, ja må hon leva ut i 100 år. Ja visst ska hon leva, ja visst ska hon leva, ja visst ska hon leva ut i 100 år. Hurra, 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 hurra! Hur gammal är du nu? Får vi mat nu?